Hej, mitt namn är Måns Berger och jag är miljöpartist och möllanbo. När man pratar om människor som bor på Möllevången så är den hetsiga biltrafiken ständigt återkommande källa till otrygghet. Miljöpartiet vill därför att Möllevången ska stängas av för genomfartstrafik så att endast de boende, näringsidkare och samhällsservice kan passera här med bil. Så här har man arbetat väldigt framgångsrikt i Barcelona, där man kallar det för superkvarter. Superkvarteren har inneburit ett rejält uppsving för stadslivet med lugnare och grönare kvarter. Det handlar egentligen om att ge tillbaka gatorna till de boende. Såklart ska alla vara välkomna till Möllan, men med gång eller med cykel. Vill du ta bilen så får du ställa den vid utkanten. För vi som bor här på Möllevången måste kunna göra det och leva här utan risken att falla offer för hetsig biltrafik, för skit i luft eller för buller. När Möllan blir en superkvarter så innebär det också att det finns mindre behov för parkeringsplatser. Då kan vi bryta upp asfalten, plantera mer grönska så att Möllan blir mer trevligt för alla Malmöbor. Att fler rör sig här med gång eller med cykel skulle också vara ett bra tillskott till alla barer, restauranger och kaféer som finns här på Möllevången. Miljöpartiet vill att Möllan ska bli ett superkvarter med mer plats för människor och mindre plats för bilar.